tycker om att åka bil. Öarna inne på samhälle och spela hög musik när man åkte och förde väldigt mycket oväsen om sig. Även Christian och Gustav brukar hänga vid den stora björnen i Sveg. För alla ungdomar som hade körkort var det väldigt bra samlingsplats. Då stod de ju oftast runt den med bilar. De som inte hade körkort var oftast på ICA. Så var väl, ja, vi körde väl båda två utan körkort. Men jag tror aldrig han åkte dit för någon gång. Håkan Andersson, polischef i Sveg till P4 Jämtland. Problemet är ju att för de här människorna som håller på med de här, om vi nu använder begreppet buskörning, så det spelar ingen roll egentligen hur många gånger man bötfäller de här människorna, för de har vid någon tidpunkt bestämt sig för att man vill, man står utanför lagen helt enkelt. Flera ungdomar som kör omkring i områdena kring Sveg filmar sig själva och lägger ut på nätet. Gustav igen. Och så tyckte vi om att jävlas och köra och sladda i snö på kanten när det nyss hade kommit snö och alla var ute och skotta och ploga. Och de var jättekul att köra igenom och sladda i. Och minst var en traktorförare som kom och jagade oss med traktorn. Fick han tag i det? Nej. Det var nog tur, annars har vi inte haft någon där bilen kvar. Kanske inte vi heller har varit kvar. Han var nog elak.